Både Klubbhuset TV igen. Sitter ute på Unihoc med Torbjörn Jonsson, brand manager. Hur är det med dig? Ja, det är bara bra. Lite förkyld som de flesta svenskarna är så här års. Annars är det jättebra. Du, Klubbhuset TV. Vad tänker du när jag säger Klubbhuset TV? Ja, det är innovativt. Ni är väl en av de första som jobbar på det här sättet. Och ja, det är alltid roligt att se de här klippen. Jag brukar få dem av framförallt Kalle i vårt hus som skickar runt dem. Men det är alltid lika roligt att se de här recensionerna. Även om det inte är bara våra varumärken som är med. Vad roligt att ni följer oss. Du, hur är läget med Unihoc så här långt på säsongen? Ja, vi är jättenöjda. Man har blivit bortskämd de här åren som vi har förfogat över varumärket Unihoc. Det har varit en framgångssaga år efter år. Och, ja, det här året är ingen annorlunda när det gäller försäljningen, utan det rullar på. Men det enda man kan känna, det är ur butik skulle man kunna säga. Det är det viktiga nu att... Med finanskris och hela den biten så är man alltid lite orolig för att svensken ska ha pengar eller folk i världen ska ha pengar och kunna köpa våra produkter. För ut till butik har vi sålt jättebra. Ja, ni har ju släppt den heta potatisen Infinity i år. Vi säljer bra på Klubbhuset. Hur har känslan varit för er med Infinity? Ja, generellt så... Ja, Infinity har ju... klart matchat Player Plus som vår toppsäljare. Så att, det har varit en ren succé. Sen kan man aldrig vara riktigt nöjd ännu. För vi måste se att det verkligen håller när det börjar komma in i serielunken. Ja, som vanligt så är det ju mycket positivt när man är ute på Unihoc. Säljer ju bra, men finns det någonting som ni själva känner att ni kanske kan utveckla? Eller att ni känner att ni är lite missnöjda med? Självklart, vi kan utveckla allt. Från klubbor, blad, textil. Men ska jag säga någonting så är det ju framförallt skydden för målvakterna. Mm. Skulle jag vilja säga. För vi är jättenöjda med själva skalplaggen, om vi säger tröja, byxa på målvaktssidan. Men ja, knäskydd, suspar, magplattor. Där skulle man vilja att vi kunde lägga lite mer krut. Ja, med framtiden då? Hur ser det ut? Har ni kommit långt med nästa års kollektion, klubbor? Ja, faktum är att vi har varit tidigare än någonsin till kommande säsong. Klubbdesigner och hela den biten var klart redan innan vi gick på semester. Så att, det känns jättespännande. Nu har vi lite tid på oss där vi alltid har skapat designer. Nu kan vi finputsa på nyheterna. Hur mycket vågar du säga? Kommer det skaft? Kommer det blad? Någon målvakt? Alltså vad... kan du avslöja något mer? Nej, nu är det faktiskt ganska mycket hysch-hysch, för att vara helt ärlig. Vi har ett par riktigt heta projekt som vi hoppas kunna släppa... Jag skulle vilja säga, innan herr-VM givetvis, är ju en stor viktig del i hela vårt vad ska man säga, marknadstänk för 2012-13. Så att, tyvärr, jag kan bara säga att det kan hända väldigt roliga saker, men utveckling pågår. Det återkommande problemet eller den återkommande frågan som vi ställs inför, det är det här med att man kombinerar olika skaft och blad, olika märken. Hur ställer Unihoc sig till det? Generellt så har ju vi varit emot det, och jag skulle säga att världen förändras, och svaret idag är att jag är emot det, men det börjar luckras upp. Så att vem vet hur framtiden ser ut. Men i dagsläget så är jag emot det i alla fall. Vilka skulle du säga är era hetaste sponsrade elitspelare? Ja, jag måste ju säga direkt Mika Kohonen. Det är egentligen så, vi har väldigt många spelare på Unihoc och worldwide. Men ja, det är bara att ta den bästa av den bästa som vi har. På damsidan? Ja, där har vi väldigt mycket olika. Men Carolina Widar måste jag också framhäva.
hon är, ja, den bästa. Sista heta frågan. Vilken spelare avgör herrfinalen och vilken spelare avgör damfinalen i april? Ja, vi börjar med herrfinalen då. Hett tips, Henrik Stenberg, Unihoc, för Storvreta. Igen? Ja, det känns så. Han kommer växa. Får han bara vara hel så, ja, då tar han över ett tungt lass även i Storvreta och landslaget. Damsidan blir ju svårare. Ja, Sanna Tuominen, Rönnby. Ja, jag tror att de har grym revanschlusta sen förra året. Tack så mycket, Torbjörn. Tack själv.